Hej. Hej. Nu kör vi igen! Ja, då fortsätter vi från förra gången. Vi kör Castle Crashers. Jag och Theodor. Varför går vi till... Va? I like. Jag ska ha pit. Ja, just ja. Vi har ju massa pits. Nej, du, det där är elakt. Ta inte den då. Kom igen. Nej, jag ska inte ha den, kom. Men du får inte ta den. Nej, jag ska inte. Den ger XP, så det är elakt mot den andra, som ni kanske förstår. Jag kan inte ha den. Den. Nej, jag har dem inte. Fattigt. Vadå fattigt? Vänta, jag ska se. Jag kan typ inte ha någon av dem, se. Jo, den här kan jag ha. Vad gör den ens? Kolla den här, den. Ja, det här är typ pet store. Här samlas alla pets du har. Och här kan du se vad de gör. Jätte resists being frozen. Den är min skytte eld. Ja. Den här ger det bara mat. Of literature. Bara låt mig sno ett. Chicken increases your strength and defense and agility. Ja, den här är OP, säger vi. Går vi in i munnen här? Nej, men vi ska fan inte ta alla vapen. Okej, vi hittar alla vapen då. Vi får inte ta härifrån, okej? Okej. Ja, kom. Åh. Jäkla guldkristall dildo eller något. Det var inte kul. Jag tycker att det var ganska cool. Oh my god, you're so epic. Jag väljer banan, Phil. Jag väljer dig, pojk. Kolla på de här fiskmåsarna. Inte kul. Vänta. Hej då. Vi måste se. Vi måste visa dem vad vi ska hämta för några saker. Man måste hämta guldsaker. Vi har den kompassen. Ja, det är ju ganska bra. Det kommer i framtida banor. Let's do this. Mm-hmm. Den här musiken är också bra. Ja, väldigt bra. Lyssna på den liksom. Känns som att man slåss mot rövhåll. Okej, nu tar jag den här. No. Vi ska inte köka upp dig. Ajajaj! Jag hatar de här jävla fiskmussarna. Jag tycker de är ganska coola. Daj! Biff eller va? Haha, fisk! MPC, bra deal. Nej, han tar mig! Oj. Nej, han har mig. Jag gör. Aj. Jag tog den igen. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Alltså din pet ser helt CP handikappat ut. Jag käkar tre. Här borta är pet. Ja. No. Här är pet, bakom här. Oj, men den suger, säger vi. Det ser jobbigt när de skjuter. När de spawnkillar dig. Come on. It's ripping time. Ta den, vi måste visa dem vad vi har, vad det är för något pet. Ja, det är en ful brun fågel som ingen vill ha. Ja, den ger bara mat. Det var den han valde. Ja, jag visade den förut. Om ni kanske inte såg, så kan ni spola tillbaka i videon. Käka mig! Okej, jag kan väl käka dig. Oj. Help! I will help you. Come on. Butthole. Ja! Det här är så jävla fult, alltså så jävla. Åh, oh, ja. Kolla här då. Ja.
Du vet, jag kan typ inte ens mina kontroller längre. Hur skjuter man med bow? Jag vet inte, jag kör med handkontroll. Oj. Va? Just det, ja. Ah. Nej, F är F som står för fan. F som står för fail. Du borde ha allt på F. Nej, sluta slåss. Jag tycker det är kallt. Jag vill ha fred, men alltså de fokuserar bara mig. Då är man pro som jag tar allihopa. Ja, du får fan skydda mig, de fokuserar bara. Och grattis, du levde. Ja, för att de fokuserar mig. Den leven var jag redan i. Nej, coolt. Men öppna. Ja, en hammare. Och det här tycker jag är ganska coolt. Oh, käka lite. Fy fan vad CP alltså. Den här är ganska cool. Den ger dig mer speed i vatten. Den kan... Jag tänker fan ha den för att ha den i bossen. Fin. Det tycker jag är ganska coolt. Kolla här då. Ah, ja. Kolla här då. Kom allt med mig. Aha. Den här kostar... Ha? Jag vet inte. Du sa inget, eller? Nej. Nej, för det lät så att du laggade typ. Nej, jag slutade på meningen. Den här petet, den kostar ganska mycket. Den här petet? Det här petet jag har. Så är det inte där man typ ska springa för att få den svarta där? Nej, den här köper man, du vet det även. Ja, men den där. Ser du inte där inne? Man ska ju spränga här för att få det. Ja. Oh. Ja, det här är ett grönt svärd. Och här bak finns det också ett svärd, tror jag. Ja. Kom då. Vänta, jag kan inte... Jag vill ha det här. Men ta det då. Hur tar jag det? Så. Åh, oh, kolla här då. Kolla, här kommer en värsta kon. Kon? Va? Det är en kon. Alltså fy fan vad det här är omoget egentligen. Vem fan gjorde det här spelet? Jag. Ja, oh, det märks. Såna här försöker sno pengar. Jag tycker de inte är coola. Amway! Det här är du diskar, du första slaven. Okej, nu du. Okej, nu du. Åh, mitt pet skjuter. Ra! Ra! Det här petet är ganska svårt att få. Mitt, ja. Nej, mitt. Nej. Okej. Kolla här nu. Come on. Var köper man pettet då? Eller ditt? Man måste klara av sista bossen först. Du vet den där bredvid Insane Mode? Aha. Fresh. What happening? Aha. Här kan man boosta på. Man kan bara döda alla de små. Orkar ändå döda med stora, för vi är bara klara med banan. Jag levla. Ja just det, snart måste vi... Nej, jag spoilar inte. Kolla mig då, jag är pro på det spelet. Jävlar, jag är fan ninja. Du är mer pro på vad vi kommer göra efter den här. Åh. För det är så jäkla tråkigt att göra det. Nu kommer det. Jag vill... Här. Oj. Hoppas jag får den. Du, ingen får den. Har du någonsin fått den? Ja. Jag bara skratta, jag kan inte. Jag kan inte. Ja, men jag var kul. Fy fan vad ful.
glider. Glider. Oi! Helvete. Som ni märker suger jag på det här. Det har vi redan märkt. Ja, vad då? Jag är pro på annat. Ja, man klarar hela den här formanekimen. Jag vet, jag har redan fått det. Ofta? Ja. Grattis. Vadå grattis? Jag fick det när jag köpte det här. Ha? Jag fick det direkt när jag köpte det. Shit! Jag kliade mig, vet du, förstår du bara. Åh, oh, fy fan, verkligt. Vadå? Man vill inte lukta på hans stol. Ha? Så gjorde du det, alltså, vad fan? Va? Du skulle lukta ganska gott. Hoppa! Woho! Bye! Jag ska stöcka. Aj! Kom hit då! Aj! Come on! Sipa med en arm! Come on! Nej! Åh, krokodil! Nej, nu är du en krokodil. Akta. Åh, åh. Kom on. Är det inte han som det bajsar? Nej. Jo, i vattnet. Ja, ibland. Vadå ibland? Han. Aj. Tar jag han. Men döda han. Ja, du gjorde det. Malé! Oui! Nej, kolla han är då, kolla här nu, han är nu drivd här. Åh, bajs i vattnet. Det gör du väl. Jag tycker det är ganska coolt. Jag kommer dö i vattnet. Jag måste ha mat. Ser du inte att jag måste ha mat eller? Jag måste ha det här äppligt. Men se mitt HP, jag dör. Åh nej, jag dog. Men du är ju sämre. Nu får du klara dig på egen hand. Aj! Och tjena! Tjena hallå! Shit, okej, nu tar jag han. Och banan! Men, asså alltså, shit då. Ja, men! Gillar du män eller? Köpa. Nu är det två på det. Shit. Fy fan, båda sket. Varje dag när du... Kolla han där, kolla på han, han är värsta sur. Kom. Okej, nu tar jag. Jag är med pro, you know. Ja, för att du sitter och nördar det här. Kolla här då. Oh. Hello, baby. Vad fan var det så kul med det? Mhm. Chinese. Så det här är alltså bossen. Han är ganska tuff. Han där har jag. Ja. Skjut då! Oh shit! Men varför måste du dö? För att jag suger på det här spelet. Nej då, jag skulle bara testa dig om du var bra nog att klara bossen själv. Som du aldrig har klarat. Visst eller ej, jag har fan varvat det här spelet själv. Chinese boy på dig med. Jul, jul, jul. Lol, kolla jag. Och tjena. Haha.
Haha. Jo, det här kommer ta tid. Oh. Det här är bara att göra om och om så här hela tiden. Jag kanske klipper bort det. Och tjena. Tja. Och det där ska jag ha. Nu tar jag han, det är lugnt. Ja. Det är bäst för det. Jäklar vad lite XP du fick. Käften. Stark. Du. Modig. Kom igen då. Så är nu jag tillbaka. Okej. Det finns massor två vapen finns här med. Massor två vapen. Och här är ett. Ja just ja, nu kommer snart en av de jobbigaste minibossarna i hela spelet. Och det är Oscar. För han är jobbig bara att titta på. Otofing! Han är jobbig när han tar sin hand och klipper på axlarna. Eller axlarna. Armarna menar jag. Det tycker jag är ganska coolt. Jag stannar här. Oj, Tuffy. Nästan rädd du. Jaha, du dröjer bara på tiden. Åh. Oh. Kolla här då, kolla på mig. Vänta, kolla här. What the fuck? Såg du? Ja, det är klart jag ser. Jävla tufft tycker jag. Aj, det är så jävla. Det är jävla. This is magic. Åh, oh, ja. Vadå, ja, ja. Mahi hu he. Kolla över. Nej, inte han. Jag vet. Tänk, så dör vi. Haha, det fick jag. Nej, du. Alltså, den här är så jävla jobbig. Och så spanar det massa hela tiden. Och så gör han så där hela tiden. Mm. Jag kommer typ där. Du får ju döda han bossen. Jaha, jag trodde att jag var han flinten. Det kommer du aldrig bli. Nej, jag vill inte vara det heller. Han är cool. Om det är coolt att vara flint, vet jag inte vad flint är. Helvete. Det är som... Jag suger på det här spelet. Ha? Det suger att spela det här med keyboard säkert. Det är mycket lättare att spela det med kontroll. Ja, oh, för det är till kontroll egentligen. Ja. Det är det jag säger. Jag är bra. Jag med. Ja, på vilken dator? Ingen. Jo, alla. Sa du alla? Oj, jag knockade han när han var i virvelvinden. Helvete, jag dog. Men du suger ju. Ja, på dig. Va? Ja, i. Oj, tjena. Tjena. Spring! Oj, jag lever. Och nu dör du för vadå? Bara ta bossen. Tänk så dör vi. Ha. Kolla, jag har nästan tagit chans liv. Och jag dör igen. Åh. Den här bossen är skitsvår alltså. Oh. What the fuck.
Wow. Det där hoppet kommer gå ner direkt. Åh jävlar! Muskelknutar. Som jag. Du menar som jag. Undrar hur han här ser ut som muskelknut. Undrar hur jag ser ut som muskelknut. Han har säkert flint. Du ja. Vad dog båda? Och det här var allt för idag. Nej. Det här blir en extra lång episod. Ofta vi dog. Men du dog. Med lite pengar då. Varför är du så cool? Jag tycker det är ganska cool. Baby! Okej, har du slutat rekorda? Nej, jag rekordar nu. Varför? Tjabba tjena, hallå. Vi säger så. Det var allt för idag, hejdå. Nej. Varför? Jag är cool. Ja, det var allt för idag. Ha det på badet, din gamla chokladet. Ser dig ikväll, din gamla karamell. Cool.